Jag står som du säger utanför Ullevi nu. Jag har förflyttat mig hit och jag har hittat ännu ett fan, Sami Räikkönen från Örebro. Hur mår du? Jag mår väldigt bra. Ja, det... Du ska snart få se Bruce. Ja, jajamän, precis. Det är så. En svensk sommar med Bruce, det blir nästan som en mer, alltså mer som en midsommartradition för mig än vanlig midsommar. Det är så? Ja. Hur många gånger har du sett honom? Det blir, ja, 20 gånger har jag sett honom nu. Så det blir 21 ikväll då. Och sen är det två till nu i sommar. Två till i sommar, ja, precis. Så det blir alla Ullevi-spelningar som jag ska på. Ja. Vi måste kolla lite på din klädsel här. Du har ju hela kittet, ja, ser jag. Ja, de här är ju nyköpta, de som sagt. Så det, ja, det är ju som sagt ifrån den officiella shoppen då då. Så det, och här har vi glasögonen också. Ja, det är Bruce Springsteen-glasögon, ja, där. Ja. Det är något nytt, verkar som för i år, att de säljer glasögon. Det har de inte gjort tidigare, vad jag har varit med. Okej, okay, ja, det är nya så trender här. Ja. Pannbandet, det har du ju haft förut, eller hur? Det har varit med länge, ja. Ja. Det har varit med länge. Vi måste ju berätta, du har en väldigt speciell historia. För att för några år sedan när du var här och såg Bruce i Göteborg så var ju du också med i Expressen. Mm. Vill du berätta lite vad som hände? Jag och min dåvarande flickvän åkte ju ner då. Nu ska vi se vad det var. Då åkte vi ner 2 juli var det vi åkte ner. Sent på eftermiddagen där då. Och spelningen var 4 juli. Och jag hade bestämt mig för att stå utanför hotellet då och vänta på Bruce. Eller ja, bandet också naturligtvis, men framförallt Bruce. Ja, vi stod där i alla fall. Det var väl ett antal människor som också stod med oss då dygnet runt sådär. Men det var väl vi som var kvar under nätterna hela tiden. Därför de som stod med oss då, de gick hem därför de bodde i Göteborg då. Så vi var ju kvar där och kämpade på och sådär. Och sen 4 juli vid lunchtid ungefär, då kommer ju den svarta vännen in. Bandmedlemmarna hade kommit och sådär och då var det liksom bara Bruce kvar och Max trummisen då. Så då väntade vi och då kom ju den här vännen då in där och man var ju som sagt skakig så man hade ju väntat över 2 dygn och sådär. Ja, det var häftigt. Då stod jag längst fram där vid kvällstaketen då och då kommer han ut där. Det var massor med folk bakom oss då. Då kom han ut där med sin skinnjacka och halvslitna keps där och lite halvtrött så där efter flygningen antagligen. Därför vi hade ju fått höra 1 eller 2 timmar tidigare att han var landa på Landvetter då. Så då blev man ju lite mer i action om man säger. Men i alla fall han kom där ute ur vänen och jag stod där och han kom emot mig. Och sen så tog han en penna ifrån någon bakom mig. Jag kommer inte ihåg namnet på honom, men i alla fall han tog en penna från en kille bakom och började skriva lite och sådär. Och sen så killen bakom så lånade ut pennan. Han sa att här har vi en kille som har väntat 40 timmar. Och då så, syftar på dig då? Ja. Syftar på mig då, ja, precis. Och då så frågade Bruce, where is he? Where is he? Började han ju undra och sådär. Och sen så drog jag upp armen och sådär. Och sen kom han fram till mig då. Och ja, man hade ju liksom 1000 frågor innan. Men sen när han kom till en, då vart man ju stum i stort sett kan man ju säga. Det blev så bara. Men i alla fall, han frågade vad han kunde göra för mig. Och då så sa jag, ja, jag önskar mig en låt och kanske en konsert. Tjenare! Önskar mig en autograf och sen ja, en önskelåt då. Alltså du fick 3 önskningar av man kan självaste säga jag fick 3 bossen. Ja, ja, det kan man säga. Jag önskar mig i alla fall en låt och det var ju Born in the USA då. Jag hade ju inte hört det med hela bandet då. Jag hade ju hört en solo och sådär. Men i alla fall sen på kvällen när spelningen var så gick han på scen och då drog han igång en konsert med Born in the USA. Så det blev kanske så för att du önskade det, eller vad tror du? Jag hoppas det, men det var ju som sagt 4 juli, det är ju Amerikas dag liksom. Men man kan ju alltid hoppas det, för Born in the USA hade ju inte spelats under hela turnén, hade det inte gjort. Så antingen eller, jag vet inte, men som sagt, det var lite kramkalas där och ja, man kan säga det, för jag var den första som fick möta honom då på svensk mark. Mm. Och det var ju också därför du fick vara med i Expressen då, för att du var liksom, ja, det första fanet du hade väntat längst. Precis, och precis. Vi måste ju prata lite om det, 40 timmar, hur överlever man? Då var jag så väl fokuserad, alltså då tar ju fokuset över. Min dåvarande flickvän, hon var ju den som fick röra på sig och gå och hämta mat och sånt här. Och därför Burger King låg i närheten. Och då fick jag hämta lite mat därifrån så där, men jag åt nästan inte alls mycket, alltså det var egentligen dricka då. Men nätterna var ju ganska svåra för de blev ju lite småkyliga så där, och under nattetid där, vi var ju 4 stycken då, varav 2 som gick hem oftast på nätterna. Men under nattetid så höll ju även hotellpersonalen på att försöka lura oss om att Bruce och de hade kommit.
Det är för på sidan av hotellet, om man säger det, vart de sover, där har de ett litet rum kan man säga, ner till köket. Och då så sprang de ut på sidan där, jag tror det var typ 3 eller 4 på morgonen. Och sprang ut, sprang till baksidan, bara för att kunna göra en liten skenmanöver nästan. Men det de inte visste, det var ju att vi hade ställt upp en på vardera sida av hotellet. Så vi såg ju helt och hållet om det skulle komma någon bakvägen på sidan och allt. Så vi hade ju full koll och visste hur de gjorde och allt där uppe. Jag måste säga, det är ju sjukt professionellt organiserat av er att stå vid varenda ingång på hela hotellet. Det blev ju så, därför jag menar, det var ju som sagt, de försökte ju så många gånger, både bakvägen och även på sidan. Och man har ju fått höra, ibland så går de ju baksida och sidan, det gör de ju. Det, vissa situationer gör ju så att de får göra så. Men som sagt, vi hade ju stått där några nätter och sådär, så vi lärde oss ju lite hur de fungerar också, personalen där. Därför de vill ju som sagt inte ha så mycket folk där framför entrén. Innan jag lämnar över till studion så vill jag bara fråga, du har ju faktiskt träffat honom, hur är han som person? Hur skulle du beskriva honom? Jag har tyckt om många olika artister, jag har haft många idoler och sådär. Och de märker man ju att de är kända på rätt sätt. Därför de är ju liksom, de är lite över. Bruce Springsteen, han är ju så mänsklig på något vis. Han står på jorden, han är mänsklig, han är inte någon utöver det vanliga. Det är lite den känslan man får med Bruce, och jag tror det är många som gillar och älskar Bruce just på grund av det, att han är så mänsklig. Det finns liksom inte, ja, det finns liksom inga gränser. Det är liksom, man kommer inte med dyra kläder och visar att man har pengar eller något sånt här, utan man kommer i sin trasiga jeanskorta eller något sånt här liksom. Det är så enkelt bara. Och det är nog det som gör att han är den han är idag, tror jag. Så då när jag träffade Bruce, ja, det är ju så som jag beskriver här nu, att han är väldigt enkel, trevlig. Och inget märkvärdigt på det viset. Ja, han låter ju som en fantastisk person. Ja, han verkar vara det i alla fall. Ja. Nu känner inte jag han privat, men då när jag väl träffar honom och sådär, då det är ju den känslan man får av honom. Och även som artist då, på scen och alltihopa. Som andra band, jag menar, de är ju så fasta i sina låtlistor efter sina shower och anpassar och sånt där med Bruce. Om det börjar regna ikväll, ja, då spelar han Waiting on a Sunny Day eller Who'll Stop the Rain med Creedence eller någonting. Jag menar, han är inte omöjlig på något sätt. Tack för den berättelsen i alla fall, Sammy. Och med det så lämnar jag över till dig, Johanna.